Vi har startlopp 6 om 5 minuter. 5 minuter till start. Utifrån laddas 5 Dreamy i frontline. Galopp för 9 Charles P. Hill. Framme nummer 1 Cynic 5 Dreamy frontline tar över täten. Sedan följer 7 Fragancia Call. Galoppera gör ett Cynic. Luckar ner till 4 Quick Thomas och följer det bakom nu som tredje. När vi kommer upp till 500 meters passering och det har gått undan. Tidsnotering 1.09,8. Nummer 7 Fragancia Call uppe och testar, tar över täten. Följer som tredje 4 Quick Toma, 6 Beluga Launcher. Tillbaka också då nummer 1 Cynic. Där bakom följer 8 Wheels in Motion. Liten lucka till 3 Candy Frontline som är på väg att ansluta. Samtidigt så är 4 Quick Toma nu etta i andra spår. Möjligtvis på väg ner i rygg på ledaren när vi kommer upp till 1000 meter. Varvet har travats på en 14,5. 7 Fragancia Kohler som leder. Gör det här med nummer 4 Quick Toma. Det bakom i rygg på ledaren. Vi har sedan som tredje nummer 1 Cynic. 6 Beluga Launcher där bakom. Möjligtvis påbörjat avancemang där nerifrån kön ifrån 3 Candy Frontline. Det är läget ute på den sista bort till långsidan. 2 hästar en bra bit för de övriga. 7 Fragancia Call. Och även nummer 4 Quick Toma. 1500 meter på en 15,6. Det är läget här när vi ska in i den sista svängen. Där framme nummer 7 Fragancia Call. Har fortfarande då dryga längder ner till nummer 4 Quick Toma. Med lucka till 3 Candy Frontline som är lika klar 3. 7 Fragancia Call eller 4 Quick Toma. Det står mellan dessa två här i utgången av den sista svängen. 7 Fragancia Call, 4 Quick Toma som vrids ut i andra spår här. 7 Fragancia Call, 4 Quick Toma. Det står och väger med kort bit kvar. 7 Fragancia Call, 4 Quick Toma. De är jämsides och det är hårt i mål!
Ja, segern till Quick Toma och Agnes Larsson. Jag vet inte vad det är med dig, Agnes, Quick Toma och Fragancia Kohl. För de här två möttes ju för inte så länge sedan. Och då var det faktiskt Fragancia Kohl som drog det längsta strået med liten marginal. Nu var det tvärtom. Men då var det du som drev Fragancia Kohl. Ja, precis. Då hade du lite koll på den också. Ja, exakt. Så fick jag ju frågan här av Madeleine om jag vill rida Quick, för hon själv är avstängd, så då sa jag, det gör jag jättegärna. Det är ju extra kul att vinna åt sin bästa vän också. Men du, att du hade Fragancia mot dig också då, som du har så bra koll på, vad känner du under loppet? Ja, men jag kände väl kanske att det var många som kommer rida från start, kände jag på mig, vilket blev bra tempo första fem. Så tänkte jag ligga här bak och ta det lugnt. Han hängde ganska mycket tömd under vägen, så jag kände bara, hur ska det här gå om jag vill rida ut på spåren. Så det var lite därför det blev så himla hårt, för jag kunde liksom inte stå ut så bra i spåren. När ni passerade mållinjen då, vad var feelingen? Men jag tyckte att det var väldigt hårt i mål, så jag var inte helt säker på att vi vann faktiskt. Du har marginalen i alla fall när det gäller de här två hästarna. Ja, verkligen. Snyggt jobbat. Tack. Ta något ord med Madeleine också såklart, som inte kunde rida idag med tanke på att du avstängde. Grattis! Tack så mycket! Men du, däremot så visade du Agnes vem du var här för några starter sedan var. När Fragancia Kohl vann mot Quick Toma med lite marginaler. Nu tog du upp henne här istället. Ja, det var inte det som var planerat, men det kunde ha blivit samma grej om jag hade ridit. Men det var roligt att det var Agnes som också fick. Jag förstår det. Berätta om Quick Toma då, Madde, för oss. Vad är det för sort? Jo, men han har mycket bra kvaliteter. Han är snabb, han är stark. Så får vi se, han är bara 4 år. Han är svår hemma att köra. Men det går bättre och bättre. Tror du att är det Montén som är disciplinen för honom? Som är det som gäller eller spelar ingen roll? Ja, man vill ju göra både och. För det är ju tufft för benen med bara Monté. Så jag hoppas ju att han kan bli bättre i sulky när han går lite Monté emellan. Stort grattis. Tusen tack. Till Madeleine Berås, till Peter G. Norman, till Agnes Larsson. Som den här gången red Quick Toma till seger.